Så mellan vinklarna X och Y så finns det ett enkelt samband. Bestäm det här sambandet. Okej, okay. hur gör vi det här då? Ja, Det första jag gör det är att jag tittar på min lite illa ritade skiss. Här. Och så ser jag att här så har jag ju mitten på cirkeln, alltså mittpunkten. Och Då är det så att från den punkten till varje punkt på cirkelns rand så är det lika långt avstånd och det är radien. Så mellan den punkten där och den punkten där så har jag också radien. så där. Och vad betyder det här då? Jo, det betyder att den här sträckan där den är lika lång som den sträckan där. Och den sträckan där och den sträckan där är också lika lång. Och Det här betyder att här så har jag en likbent triangel. Den sträckan och den sträckan är ju båda radien lång. Så den här vinkeln här inne den är X. Sådär. Okej. Okay. Den sträckan är X. Och då är frågan. Vad har jag då för vinkel här inne? Här inne här. Och då är det så här att det här är ju yttervinkeln till de här, eller till den här triangeln. Och yttervinkeln till de här båda vinklarna. Så om den vinkeln är X och den vinkeln är X så måste ju yttervinkeln här vara lika stor som summan av de här båda vinklarna. Så här har jag vinkeln 2X. Så där. Och Eftersom den här triangeln som finns här är likbent så är de båda basvinklarna här lika stora. Så den där vinkeln där uppe den är 2X. Så. Okej. Okay. Och nu har jag kommit ganska långt på vägen. Nu är jag ju nästan klar här. Det jag nu behöver göra det är att bestämma vad den här vinkeln y är. Och nu ser jag att jag har en ny triangel. Jag kan rita den för den är lite svår att se kanske. Det är ju hela den här yttre triangeln. Där. Och så ser jag att den här vinkeln y, det är ju yttervinkeln till den här triangeln. Och den här vinkeln Y måste då vara lika stor som de båda inre vinklarna tillsammans. Så Y här måste vara lika med summan X plus två stycken X. Och det blir att Y är lika med X plus 2 X. Så Y är detsamma som 3 X. Så svar. Vinkeln Y är lika med 3 X.